32,6 och steget än så länge till en 6:e plats. Och det är så att fram tills Vigo är också till salu, så är man intresserad att kontakta man Sara. Nummer 12, Ida Karlsson, Hage Virike på 4. Varsågod och rid. 13, Ingrid Myrén håller sig beredd. Nej, det där kan sluta jätteilla. Det skiljer bara 2 veckor.